Tack, fru talman. När det kommer till svensk utrikespolitik så får vi aldrig glömma handelsperspektivet. På vilket sätt Sverige står sig såväl med som emot övriga världen är centralt och viktigt för landets ställning internationellt. Sverige har under lång tid stått sig konkurrenskraftigt starkt gentemot övriga EU och likaså har EU gentemot världen. Vi ser dock tecken på att såväl svensk som europeisk konkurrenskraft kan komma att minska. Joe Bidens Inflation Reduction Act, IRA, kan komma att bli ödesdiger för såväl Sverige som övriga EU. Och i samband med den stora industrialiseringen av norra Sverige kommer nu alltså hotet från andra sidan Atlanten. Nu ställs krav på EU-nivå att matcha den här typen av statsstöd, vilket vore helt fel väg att gå. Den som historiskt har gett EU konkurrenskraft har ju byggt på fri konkurrens och fri handel inom just den inre marknaden. Och om kommissionen får som de vill så finns stor risk för att vi ser satsningar utifrån ideologisk övertygelse som sedan resulterar i enorma gröna fiaskon likt de politiska satsningar vi har sett tidigare nationellt. I slutändan så är förlorarna alltid medborgarna, då är det deras skattemedel som förvanskas. Och i praktiken så kan ju EU-finansierade statsstöd faktiskt tvinga svenska skattebetalare att finansiera utländska bolags stärkta konkurrenskraft. Detta medan svenska bolag inte hade fått ta del av samma förmåner. Vi hade alltså i praktiken betalat för att försämra förutsättningarna för våra inhemska bolag. Och det glädjer mig samtidigt att regeringen genom statsminister Ulf Kristersson under gårdagen sade sig värna den inre marknadens integritet. Samt att regeringen avser verka för ett strikt statsstödsramverk som inte ska kunna utnyttjas. Och slutligen att kommissionen får i uppdrag att det här temporära stödet ska tas med extra hänsyn till små och medelstora företag. Det glädjer mig då även att man från regeringens sida har tagit Sverigedemokraternas oro på allvar och verkar för att de EU-finansierade statsstöden ska tas av befintliga medel och att nya medel inte ska skjutas till. Men det här förslaget är ju dock långt ifrån i hamn och mycket kan ju ske under den kommande tiden. Vi vet ännu inte hur samtliga medlemsländer ställer sig till just nytillskott av medel för att finansiera statsstöden. Och vi vet även historiskt genom främst coronafonden att medlemsländer tenderar att svikta i frågor beroende på vad man blir erbjuden i gengäld. Det kan därför inte alls konstateras att regeringen avser hålla samma ståndpunkt framgent om man erbjuds andra förmåner inom unionen. Och förslaget kan därför i sin slutetapp komma att snedvrida den inre marknaden om man då väljer att tillföra nya medel till statsstöden som alltså inte då kan uträknas. Jag ser därför med stor skepsis på det som kommissionen nu får i uppdrag att genomföra och kvarhåller min oro gällande resultatet av de här besluten. Och slutligen så måste ju svensk utrikespolitik utgå ifrån ett svenskt perspektiv där vi sätter våra intressen först och inte tillåter EU att satsa svenska skattemedel för utländska bolags tillväxt medan vi på så sätt hämmar våra inhemska bolag. Svensk handelspolitik på ett internationellt plan ska alltid genomföras med spiknyktra konsekvensanalyser och det som nu ligger på EUs bord är snarare en panikåtgärd med anledning av IRA. Min förhoppning är i alla fall att regeringen tar till sig av våra synpunkter gällande motaktioner på IRA i det framtida arbetet och under det svenska ordförandeskapet i ministerrådet. Tack!